Hej, jag heter Jan Ainali och jag är ordförande i Wikimedia Sverige. Jag håller precis på att göra den sista delen av nyhetsbrevet som vi kommer skicka ut senare idag förhoppningsvis. Och jag tänkte bara, eftersom vi håller på med vår teknikpool och har köpt in nya videokameror, så vill vi testa dem lite grann och se hur de fungerar. Och behöver ni låna teknik för video eller mikrofoner eller sådana saker, så finns det jättemycket saker på kontoret, så hör av er så kan ni få låna. Vad jag tänkte lyfta lite grann i det här nyhetsbrevet, det är att vi på en konferens i höst, Free Society Convention Nordic Summit, kommer att delta och försöka ha ett helt Wikipedia-spår med föreläsningar. Och vi kommer även komma från Wikimedia Norge och Wikimedia Danmark, så att det blir ett litet Wikimania. Och vi skulle jättegärna vilja att ni delar mer av era erfarenheter av Wikipedia. Så skicka in en ansökan till oss. Detaljer kommer finnas i nyhetsbrevet. Så fort som möjligt. Och vi kommer stå för resor och boende för alla som kommer att presentera. Så var jättegärna med på det. Sen har vi ett projekt med flygfoton också. Och vi behöver gärna ha lite frivilliga som vill upp i luften och fotografera. Så hör av oss till oss så ordnar vi hur vi... om ni vill flyga med ballong eller hur ni hyr eller så. Ni får jättegärna komma med egna idéer där också på hur vi kan lösa det på mest effektiva sätt. Och sen i höst, eller så sensommar 25 augusti, så har vi ett strategimöte. Och det är en fortsättning på det vi höll på med förra året när vi jobbade med visionen. Och vi vill att alla medlemmar kommer och deltar så att vi jobbar med vår strategi på 2-5 års sikt. Och det här kommer ligga sedan till underlag för hur vi gör verksamhetsplanen för 2013. Sen finns det en massa saker mer i nyhetsbrevet, men det får ni läsa om själva. Tack!